Och nu kommer en dikt på svenska, för att jag vet att det finns svenska gäster här med oss. Och diktare är faktiskt en dramaturg som heter Jan Fosse. Jag gillar hans poesi. Någon kommer att komma. Det är faktiskt ur en text. Och tänk när det blir oväder. När vinden drar genom väggarna. När du hör havet slå och vågorna blir större. När havet är vitt och svart. Och tänk vad kallt det blir ljuset när vinden drar genom väggarna. Och tänk på långt det är till andra människor. Hur mörkt det är, hur tyst det kommer att vara. Och tänk hur vinden drar och vågorna slår. Tänk på hur det blir om hösten, om mörkret, om regnet och mörkret. Ett hav som går vitt och svart. Och bara du och jag i det här huset. Så långt ifrån andra människor. Översättare är Leif Zern, för att Jan Fosse är en norsk författare, ur boken Den lysande mörkret.